Jag är en prototyp på en ny riksvenska. Min röst är en blandning av de vanligaste brytningarna och dialekterna som finns i Sverige idag. Jag är med och formar hur vi ser på och utvärderar varandra. Jag har tagits fram för att uppmana dig att vara mer öppen för hur Sverige låter. För kompetens sitter inte i uttalet.